står vi i den anrika parken, Badhusparken. Ja, var är Badhusparken och var är Engelska parken? Ja, gränsen går någonstans där borta. Engelska parken är inte stor. Nej, den är liten. Den är väldigt liten. Det här är Badhusparken. Jag heter Jan Engblom. När det här projektet startade var jag kommodor för Ålandska segelsällskapet. Och när projektet startade så ledde jag det fram till 2021. Då det då ställdes in och man så att säga startade om projektet. Jag heter Emma Dahlén, jag är kanslichef i Mariehamns stad och det var i den rollen som Janne kontaktade mig 2013 när OSS tog initiativ till det här. Just nu under det här evenemanget så har jag varit vikarierande stadsdirektör. Så då har jag fått ha en ännu mer framträdande roll i arrangemanget kan man säga. Så det var roligt. Det här handlar ju egentligen om vår historia och vårt kulturarv och det som är en del av den åländska folksjälen. Och det är ju ett evenemang som passar alldeles utmärkt att ta just till Åland därför att vi har jättemycket kunskap och vi har jättemycket traditioner kring segelfartyg och sjöfart överhuvudtaget. Och dessutom så blir det någonting som bidrar till vår kultur och vår gemensamma identitet när vi kan liksom leva vidare på de här traditionerna. Både och ska jag säga, Tårtsjöfs race är en del av Åland, men Åland är också en del av Tårtsjöfs race. För att de från Tårtsjöfs race, de upplever lite när de kommer till Åland så säger de att ja, men nu har vi kommit till segelsjöfartens mecka. Att det här finns ursprunget, här finns det genuina. Nej, Tårtsjöfs race är alltså i grunden en tävling där gamla fartyg, eller fartyg av olika typer, men fina gamla fartyg tävlar mot varandra. Det som är att det här arrangeras liksom i olika delar av världen vid olika år. Det återkommer till Östersjön vart fjärde år. Hit vill man komma, precis som Emma sa, att på grund av att det här är där segelfart, liksom sjöfarten var störst. På slutet av eran, mellan första och andra världskriget, så fanns den största flottan i hela världen med segelfartyg i kommersiell drift här i Mariehamn. Ja, inte en annan del av världen, men en annan del av Europa i princip, kan man säga. Ja. Så det alternerar mellan fyra olika vatten, kan man säga. Sen är det ju det att Tårtsjöfs race är också ett fredsprojekt, kan man säga. Mm. Det handlar ju väldigt mycket om ungdomar och trainees som seglar med ombord. Fartygen har ungdomar från flera olika länder och de får liksom utbyte av varandra, lära känna nya kulturer och umgås både på fartygerna och mellan fartygerna. Till och med så att den här organisationen som står bakom Tårtsjöfs race faktiskt blev nominerad till Nobels fredspris en gång på grund av det här arbetet. Hur ofta har du varit på Åland då, om man säger så? Är det här andra gången?
Det här är andra gången. Ja, som en officiell hamn är det andra gången. Exakt. Yes. Att 1988 var Torships Race första gången i Mariehamn. Och det var ju ett jättestort evenemang. Många ålänningar kommer ihåg det här med liksom någon slags banbrytande händelse. Som liksom ett helt paradigmskifte nästan när någonting sånt här kunde hända. Men efter det så har många av de här fartygen varit här flera gånger. Men inte som att Mariehamn ska vara en officiell etapphamn. Utan då är det istället fråga om att man kommer till Mariehamn som en mellanhamn mellan de olika officiella etapphamnarna. Det kallar vi för Cruise and Company och det är lite mindre formellt arrangemang men kan vara minst lika folkligt. Ja. Och vid ytterligare ett tillfälle har de kommit och det tycker jag bevisar det här med att Åland eller Mariehamn är sjöfartens mecka och det är att de kom 2003 för då fyllde Pommern 100 år och Torships Race var i Östersjön. Men Åland var inte, eller Mariehamn var inte överhuvudtaget inne. Men fartygen ville komma hit. Så då arrangerade vi en liknande tillställning. Men orsaken till att fartygen kom till Mariehamn var för att hedra Pommern. Om man tittar på fartygen då, de är ju väldigt varierande. Ja. Vad är det som gäller där? Vissa är ju ganska små och andra är enorma. Nu sätter du oss lite på prov här, för det här är faktiskt en sak som vi har diskuterat här under dagen. Att vi har inte exakt koll på den här definitionen av ett tall ship. Det har vi inte. Det finns fyra klasser. Ja. Det finns A, B, C och D. A är de stora som vi, det är de man kommer ihåg så att säga. Hela vägen ner och de minsta så kan vara det kan vara en modern segelbåt i 40-50 fot storlek. Men det den måste för att få vara med i ett tallship är att den ska uppfylla ett antal säkerhetskrav. Men gör man det så får man vara med. Mer än så vet jag faktiskt inte. Men ja, det där har vi ju sagt att vi ska forska i. Vi ska forska i för frågan, det vi inte vet är att om det finns en minsta storlek för ett fartyg. Men drygt 40 fot så finns det sådana som har varit med här och helt moderna nybyggda. Hur många fartyg var det då annars? Nu var det 59 tror jag. Och det är ju faktiskt färre än vad det var 1988 och också färre än vad det var före pandemin i de race som gick då. Det var så att när pandemin slog till så alla fartyg har sin egen ekonomi och SDI-organisationen har också sin egen ekonomi och alla de här ekonomierna kraschar fullständigt. Så många operatörer och många fartygsekonomier gick ju i princip omkull. Det ser ju ut som att organisationen håller på att återhämta sig och det bygger på med flera fartyg varje gång. Men det är vi ändå nöjda med hur många det blev. Och dessutom så är det världspolitiska läge gör att flera fartyg som har varit såna här stora sevärdheter är helt enkelt inte välkomna till oss. För att de representerar en nation som tar emot just nu. Sista benet på racen börjar imorgon. Då starten, de åkte ut härifrån idag, men starten går imorgon bitti 5-6 tiden. Yes, och de seglar då ner till Stettin i Polen som är den sjätte etapphamnen i det här. I Mariehamn så har vi ju valt att genomföra det i samarbete med Åländska segelsällskapet som har det huvudsakliga praktiska ansvaret för hela evenemanget. Och Åländska segelsällskapet arrangerar det i samarbete med andra föreningar men inte minst genom att engagera volontärer. Det hade det här projektet så hade varit ungefär 250 volontärer som har jobbat frivilligt med att ta emot och visa gott värdskap och planera. Och det är ju en enorm tillgång. Det är någonting som det bidrar till Mariehamn som stad på ett sätt som inte går att värdera. OSS har ju då stadgar som säger vad OSS ska syssla med. Bidra till och värna om det åländska folkets vilja och att lära sig och värna om sjömanskap och att vara på sjön. Mm. Och jag tycker att Torships Race passar klockrent in i den. Ja, och en av de absolut roligaste sakerna med det här är att vi skickar ut många ungdomar. Att vi har nu inför det här skickat iväg, är det över 40 ungdomar, som åländska ungdomar som är ute och seglar, utplacerade på olika fartyg, som får en erfarenhet och upplevelse som nog sätter sig i minnet under resten av livet.